Hej, jag heter Peter Ahlgren och har jobbat ett år på Implenia. Senaste halvåret har jag jobbat med ett projekt som heter Londonviadukten. Mina arbetsuppgifter har varit att arbeta med projektuppstarten för projektet. Med att ta fram inköp, avtal, mallar, planer och så vidare. Och skapa en bra dialog med beställare. Det vi ser framför oss nu det är arbetstunnel Londonviadukten som är en del av den nya tunnelbanan. Vi är ungefär nu på plus 5 meter ovanför havsytan. Och den här tunneln lutar ganska brant neråt och den kommer att landa på ungefär 75 meter under havsytan. På Implenia på Division Tunnel så finns jag och några till som resurser att kunna sätta in i tidiga skeden i projekt för att få en så bra start som möjligt. Och nu när de börjar bli varma i kläderna så kommer jag lämna projektet och finnas kvar som ett stöd vid behov. Nu håller vi på att rensa här i tunneln och förbereda för att vi kan komma in med borriggen och borra för nästa salva. Jag tycker en av de mest häftiga sakerna när man jobbar i byggbranschen är att man lämnar ifrån sig någonting. Om det är en väg, en bro, en byggnad eller en tunnel så är det någonting som består. Vi påverkar samhället. Det här är ju våran borrig som vi använder. Dels när vi ska borra hål för att täta berget innan, det kallas initiering, eller när vi använder för att borra hål för att spränga. Och för att kunna spränga så borrar vi ungefär på 100 hål. Tjena, ska du gå in och kika? Jajamän. Implenia har inte funnits så länge i Sverige. Det är ett relativt nytt bolag vilket gör att det finns ganska stora möjligheter att påverka hur företaget ska utvecklas. När du är klar med dina utbildningar på högskolan eller universitetet och söker dig till ditt första jobb och du vill kunna jobba med såväl stora komplexa anläggningsprojekt såväl som mindre kortare. Där du vill jobba i ett företag där vi har en härlig teamkänsla, där det verkligen är vi som gäller och du har stora möjligheter att påverka både din egen arbetssituation och hur företaget ska utvecklas. Då tycker jag att du ska välja Implenia.